För att det är en nickel på baksidan. Vi måste se på baksidan om det, måste säga allt. Allt måste jag med oss. Vi ser. Här kommer den. Här kanske du kan stå. Rätt att se här. Där kommer Ja, då kommer Valtnatt på insidan här. Det är en riktigt bra.